to him. Absolutely. Helvete är det här nere. Är här igen? Ja, då är jag till. Oh, jag dör. Okej, det är folk där uppe. Åh, det var ju en här inne! Watch out. Placing gas trap. De kommer in. Vad händer med connection? Jävlar vad det laggar. En här. Kan du dö? Tack. Bra. Varför står hon bara kvar? Vad gjorde hon? Jag kommer dö, Alex. Det kom in där. Fuck! I got you, friend. Jag ska bara döda en snubbe här. Medan jag håller på här. Nu jävlar kommer han. Alltså, kom då jävla fitta. Då. Grabben är iskall. Han är född till att mörda mitt land. Men kom då jävla kuk. Nej okej, okay. Här kom de med devotion och hela jävla skiten. Jag sticker direkt in till ring. Gör det. Oh. Varför equipade jag inte min jävla långbåg? Ska vi se närmaste grejer här borta. Gör så här. Okej. Okay. Jävla mätland, vad gör du? Jag ska fan ha din banden. Han är. Nu kommer robotarsan här och bara... Men hoppa upp! Spring! Simon! Spring! Det är fucking farligt! Jesus! Har du heal eller? Nej! Nice! Du har en grej. Ringen kommer. Där åker ju alla testiklar jag äger upp i magen. Min mage åker ner i testiklarna. Antingen så dör jag här, eller så kommer jag tillbaks. Nu kör vi. Nu vinner vi. Ja, det tycker jag. Och så ber vi till gudarna att det finns lite här i... Det tror jag nog. Kanske. Men mot som bicka. Var du sprängdes precis? Jag vet inte, spring! Åh, gav! De som revivar här borta. Nere på flygplan. Airport. Så var det. Så. Alltså det faktum att vi fortfarande lever är ju... Nej, helt fullt bara dina hela bilbalkna hålet. Ska se. Nu blir det krig. Det är det bästa borta. Big Ball Cajones. Inte byta game tack. Ja, vi borde chilla så mycket som möjligt faktiskt. Där dog en squad. Nu är det vi och två till. Nu gäller det verkligen att bara vänta till den duellen mot Uriah. Åh, de skjuter på mig. Jag vet snart ifrån. Ja, där uppe. Ja, jag har inget hit på den här. Nej, inte jag heller. Så har vi inga heals heller. Ja, jag har ett finish. Åh, oh, jävla han såg mig! Det vore ju nice om de alla... ...antifansar. Ja, nu bara ramlar ner. Ja, alltså, vinner vi det här... ...då... ...skiter jag. Snälla, döda bara. Vart är de? Där uppe och där. Okej! Okay. Ta den här. Har du aldrig använt ett finish kit på en level 1 armor någon gång tidigare? Nu bör ni nog springa. Springer. Kastar de en frag hit nu när vi kör. Och nästa ring är här. Ja, fan. Det är så skitnödig. Ja, jag vill ju i varje fall att ett team ska dö. Om de kommer hit lagom till nästa ring, då lägger jag en sköld och drar airspark. Det är någon typ precis bredvid mig. Ja, de är där uppe. Ja, jag avskyr allt med det här. Jag tror inte att de ens vet att vi sitter här. Oh. Nej! Där använde min sista skillsen där. Back. Ja.
Jag får hits. Åh, jag dockar på. Han får utsidan. Bra! Yes! Fucking! Hur många kills fick du i slutet? Vad fan? Du bara... 3, tror jag. Jävlar det.